Nästa. A där. Ge exempel på en andragradsfunktion som har maximipunkt i origo. Så om vi tänker på den här. Maximipunkt. Så. Ser ut så. Så har vi. I är lika med. X upphöjt till 2. Kan jag tänka. Det spelar ingen roll om ni lägger A där. Ah, negativ X. Därför att det är ju. Ja. Det spelar ingen roll om ni skriver så här. Negativ 5x upphöjt till 2. Det spelar ingen roll. Därför när x är 0, i är 0 ändå. Okej? Okay? D. Minimipunkt 0 och 4. Ska vi rita den så att ni ser det? 0 och 4. 1, 2, 3, 4. Där är det. Så har vi i är lika med x upphöjt till 2, det är ju positiv, plus 4. Så när x är 0, då har vi i är 4. Det spelar ingen roll om ni lägger det så här igen. 2x upphöjt till 2 plus 4. Det spelar ingen roll. Okej? Okay?